färdig på 3 veckor. Eller få pengarna tillbaka. Ja, nu är det här mysungarna. Mammas mysungar. Ja. De har det så mysigt. Ja, de har det så mysigt. Och mamma Ester, hon är ute på en liten sån där utflykt. Någon annanstans nu. Ja. Jo. 10 dagar gammal. Jag tror att snart så kommer det små ögon här. Ja, snart kommer det små ögon här. Jo. Små tvillingarna. Små tvillingarna. Ja. De har redan börjat busa. Det är bara 10 dagar. Otroligt. Otroligt. Riktiga busungar blir det. De har inte fått någon namn.